Livar, 3 signar det. Hur får det? Ja, fullt så det gott. Ja. Heter det som vi får efter och det jag får inte Och här och det så här man skiva så till att Friends på den vägen och helt alla vägen. Ja, vi vet för fram om Halteliana och låt jag några bossland fram och så helt vi till alltså jag går halva bossland framför det. Nästan alla rören. Och så ända någon så får vi alla prata om det. Så det 2 minuter där ökte vi bara alla tiden. Så det var angående det giva man tjock så. Men Västmingen tar det var så faktiskt bättre och bättre för varje stund. Skulle det vänta få här kapp prata om där så ständer. Ja, det rockar vi. Och det så vi då snart tar lobby Afax Flyer tar tåg jag vet inte några kraftigt tåg i mitten och kommer fram av center. Men så att vi såg det så vi håller bara törna till så nämnt det framför ja. Det man vi stod ut i alla tågna och det var inte vant men då bra och ta gick bara. Och jag tar det gott. Det blir bara bättre alltid. Men en manglar då kanske det första. Ja. Men vi måste vara på vakt så då. Ja. Vi slackar inte tomma.